Enligt mig finns det bara två kön, man och kvinna. Vad säger du då? Då går vi. Innan vi påbörjar den här videon vill jag bara be er att tumma upp det här klippet. Fan, nej, vänta, vad heter du på Instagram? Fabian GL. Fabbe. Ja, Fabbe. Fabbe GB. Fan, heter du fett beast? Tack för att du ser dig. Fabian GL heter jag. Trevligt att träffa. Kul. Det är en P-vlog, den var riktigt under. Fett kul. Intro. Jag ska spela in intro. Nej, jag ska spela in intro. Jag har inte tid nu. Ja, sorry. Vad är det? Vad är det för? Vad är det? Vänta, jag har intervjuat din intervju. Hey, gay son or fat daughter? What did you say? Gay son or fat daughter? I want to say one thing, and it's Jesus is Lord, and he's the King of Kings and the Lord of Lords, and he will save your life if you believe in him. Alltså nu räcker det. Det kommer en massa folk, det är kaos, det är mycket folk här i Uppsala, men vi är här. Hej då. Uppsala! Det var nog riktigt... Uda! Ha en jättebra kväll, jag håller på att spela in. Jag vill jättegärna höra vad du har att säga. Men då får du lyssna i bakgrunden, för jag spelar in ett intro. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal. Jag befinner mig alltså i Uppsala. Och vad jag vet, vad jag har hört, så är det här en av Sveriges sjukaste städer när det kommer till just Valborgsfirande. Så jag tänkte ta tempen på Valborg i Uppsala idag. Tumma jättegärna upp det här klippet, prenumerera på min kanal och kommentera någon fin kommentar ner. Så får ni helt enkelt hänga med. Nu kör vi, let's go! Vänta lite här nu. Jag höll nästan på att glömma det viktigaste av allt. Gå in och följ mig på Instagram, det kommer ge er tur i framtiden. Fabian GL. Tack för att just du vill följa mig. Nu sätter vi igång. Ha det bra boys. Alltså det är så mycket folk här. Viking, du går ju loss ikväll, det märker jag ju. 100%. Här har vi Desmond. Tja, tja vloggen. Fabian, klart man vet vem du är. Kung är du bror. Det är för fan söndag, det är dags att komma igång nu. Det är dags nu, men nu måste vi ner till parken. Jag önskar dig en jättebra kväll. Glad Valborg. Jag har med mig alltså Viking som ni har sett i mina tidigare videos. Bästa. Och sen har jag med mig... Frej. Sen har jag även med mig Erik, en riktig kung. Tjena. Vad vet egentligen studenter om vad Valborg är? Varför firas det Valborg? Det borde vi fråga lite folk. Själv vet jag inte varför vi firar Valborg. Så det skulle vara kul att ta reda på lite... Verkligen. Vet ni varför vi firar Valborg? För det är den bästa året. Det är den bästa tiden i Uppsala. Det är så. Ja men då säger vi så får ni ha en jättebra kväll. Detsamma. Det är för att... Nej, man kan ju blå. Det är våren. Och grejerna bränns. Men har ni druckit mycket ikväll eller hur ser det ut? Nej, jag är nykter. Jag önskar en jättebra kväll. Du också. Detsamma, detsamma. Vi rör oss vidare. Det är fullt ös, medvetslös. Vem är du? Jag heter Hugo, heter jag. Jag är uppväxt här 100 meter dit. Nu bor jag 100 meter dit. Och jag är här varje år ungefär. Sprider glädje, lite så. Och kärlek. Får jag bara fråga dig, varför firar vi Valborg? Jag tror att det har någonting med, det är något tysk, det är något tyskt helgon, någonting, alkohol typ. Det har ju varit tydligt att det är svårt att hitta svar om varför vi egentligen firar Valborg. Och det visade sig så här, Fabbe, att vi firar Valborg, det är ett katolskt inslag, ett firande som kom till Sverige från Tyskland alltså, under medeltiden. Kristet? Jajamän, katolskt. Men det är lite oklart varför vi egentligen firar. Men det kom i alla fall under medeltiden från Tyskland till Sverige och det är katolskt. Det är häftigt. Ja, vad tycker Viking? Helt ärligt, alltså, vi drar ner till parken nu för att nu har vi stått här för länge så vi går ner till parken nu och kollar läget. Det är hur mycket folk som helst. Så jag känner bara så här nu, vi drar ner dit nu och kollar läget. Så vi närmar oss, hur mycket folk är det i Uppsala? 60-70 meter ner här. Tack så jättemycket, vad heter du? Tom. Tom, jag heter Fabian, trevligt. Den här vill du inte. Den vill jag inte. Nej, ta. Vi ses. Jag älskar Valborg. Innan jag säger något annat. Vi båda kommer från Nyköping. Din mamma och min pappa. Ja men det var något förflutet men det behöver vi inte ta upp. Ja men det kommer jag också ihåg, jag känner igen det där. Alltså vi är ju lite, där och nu men... Nej vi behöver inte ta upp det men någonstans så... Jag vet inte riktigt vem min, vad blir det, morsa eller farsa är. Nej jag vet inte heller. Jag suger på bärs bara. Du suger på, är det bra? Nej det är bara Göteborg. Göteborg? Göteborg. Men vad tycker du om Uppsalas liv då? Alltså jag är bort här tillräckligt länge liksom. Vet du varför jag diggar dig? För att du, ja men du kan ditt stuk. Du kan din stil. Nej det tror jag inte. Men jag menar det. Det kommer här. Jag tar emot den. Bästa, ha en bra kväll. Detsamma, ha det gött. En grabb från Malmö här. Han säger att Malmö är bättre än Köpenhamn. Han är här på telefonen. Okej, då säger jag så här att Nyköping och Stockholm är bättre än både Malmö och Köpenhamn. Det håller jag med om. Det är för fan han ju. Skål för Djurgården. Skål för AIK. Skål för Djurgården. Skål för AIK. Nej, Djurgården. Ja, vad stor det är. Jävlar vad jag har bara sett han på Djurgården. Kungar är ni, vet ni varför? För att ni kommer fram, ni är öppna, ni är kärleksfulla. Vad heter ni? Dennis.
Isak, Alex. Jag bara önskar en jättebra kväll. Ja, detsamma, detsamma. Hur mår du? Bättre än vi borde. Det är så, har det hänt någonting? Ingenting alls. Så du mår bättre än vad du borde, hur menar du då? Ändå druckit alkohol i 3 dagar nu. Det är inte så bra ju. Men jag vill bara önska dig en jättefin kväll. Hej, hej. Det här är alltså Kubbes ragg. Ja, exakt, exakt. Jag känner inte igen dig. Vi sitter i Limon. Limon. Ja, vad gör du här då? Men... Vi säger så. Är du här för att ragga killar eller fira Valborg? För att vara mina vänner och kröka. Har du druckit något? Ja. Lite? Ja. Hon har druckit massor. Det är så. Ja. Det kom fram en snubbe från ingenstans. Alltså, vad heter du? Samuel heter jag. Samuel. Alltså, jag vet inte varför, men jag kände bara vilket ljus. Alltså, det skriker kärlek här. Men det är för att det är Ekonomikum. Det är Valborg. Det är bara sån jävla festkänsla. Det är bara ljus. Ja, det är bara ljus. Det är bara, kan inte ha det sämre än så här just nu. Sämre? Man kan inte ha det bättre än så här. Exakt. Vad händer sen då? Ska du på efterfest eller? Ja, men det blir efterfest såklart. Sen kommer det bli Birgial. Ja, oh, okej. Okay. Och sen får vi se vad som händer efter det. Jag bryter mitt i. Tip to toe. Outfit. Shoes on top. Jeans on top. We got a jacket on top. We got a glasses on top. We got a fade on top. Everything on this man is on top. So ladies, looking for you. Samuel No Life på Snapchat. Vart sågs vi sist? Vi sågs i din limousin. Jag filmade massa videos för dig för din kamera hade gått sönder. Just det, så var det. Vad har hänt efter det? Har du varit med Viking eller? Alltså häng. Han har aldrig velat träffa mig efter det. Viking har sagt att han är lite kär i dig. Jag vet, jag är lite kär i han också. Oh, Viking! Fabian GL. Jag måste bara säga så här. Om ni inte prenumererar på Fabian GL så är ni fan efterblivna. För den här människan, så jävla trevlig, genuint äkta, ärlig människa. Sånt kommer man inte undan. Tack så jättemycket. Det måste jag bara säga. Ge mig en kram. Min broder. Bara kärlek, vi har. Bara kärlek. Vad heter du? Kasper. Ida. Lotten. Vad gör ni här ikväll? Super. Ni är super, men vad är meningen med Valborg idag? Varför just idag? Jag vet inte, det finns någon historia, men vi är för alkoholen. Ni är för alkoholen. Va? Det ni ser här bakom mig, det är då, ja, Uppsalas Ekonomikumparken. Ja, det här var något nytt för mig. Lite tråkiga intervjuer hittills, så jag tror vi får steppa upp det här lite. Får man vara här? Vad heter du då? Jag heter Emil. Trevligt, Emil. Har du en bra kväll? Jag har en jävligt bra kväll. Vad gör du här? Är du själv eller vad? Jag var här själv, men sen så drog jag 3 heroinsprutor. Sen har jag varit här liksom. Så du heroin? 3 heroinsprutor. Nej, men jag träffade några polare. Alltså, vi träffades bakom containern där borta. Ja. Sen började jag bli lite förvirrad, men... Sen, min polare tog fram 4 heroinsprutor som vi skulle dela bland varandra. Och jag var lite osäker, men det var ju jävligt skönt. Jag gled fram till ett gäng här. Det ligger både pizzakartonger och annat här. Så jag vill bara fråga, hur mår ni ikväll? Ja, men det mår så bra, alltså. Det, vi såg ju dagbaskar som klättrade upp här, alltså. Du, jag känner på mig att du är från Stockholm, va? Ja, det är så. Jag är från Stockholm. Du gillar Stureplan, va? Ja, nej, inte ikväll. Ikväll är det Stora torget. Vad heter du då? Nej, Karl heter jag. Kung, vad gör du ikväll? Men ikväll tar vi lugnt, vi sitter på en brassestol. Vädret är fint, solen skiner och... Här är vi med gubbarna. Jävla fettnäs, men det är ju brudar runt er också. Vad... Nej, men framförallt ikväll tar man det lugnt, liksom. Framförallt tar man det lugnt. Hur mår du? Jag mår jävligt bra. Tog hela glädje du har. Tack som fan, bror. Vart är dina från? Nej, men det är karriär, alltså. Det är snyggt också. Det är Loki, Dita. Ja. De är feta. Tja, du känner igen mitt namn till och med. Självklart. Kung är du. Hur är kvällen? Mår ni bra? Kvällen är ung. Hej. Det är bra. Det är bra. Hej. Sofie. Hej.
Fabian, trevligt. Har ni haft en bra kväll då? Äntligen lite östrogen och lite kvinnligt. Jättemysigt att få sätta mig här med er. Ja. Vad heter ni? Madde. Emma. Moa. Lovisa. Vad gör ni här ikväll? Vi ska festa. Vi ska festa? Och du? Vi ska festa, vi hälsar på henne. Jaha. Ja, vi ska före och sen ska vi till Värmland. Så, att, så jävla taggad. Vi ska till Värmland. Varför firar vi egentligen Valborg? Har ni någon koll på det? För jag vet inte ens det själv. En anledning att kröka. En anledning till att kröka, all right. Alltså, det blir bra det här. När ni går ut här och festar, brukar ni göra det? Ja, jo, det händer. Det händer. Ja. Varannan vatten, är det någonting ni... Nej, det blir ju inget. Vi försöker faktiskt, men det går inte så bra. Nej. Jo, men vi gick ju och hämtade vatten för att vi ska göra vårt bästa med det idag. Det kommer inte bli något. Ja, det är live tv, bror. Hej, hej mamma. Har ni pojkvän? Nej. Du har? Ja. Inte du? Nej. Nej. Nej, nybliven singel. Nybliven singel? Hur känns det att vara där? Nu känns det väl bättre. Ja. Mm. Det har gått någon vecka, några månader. Två månader nu. Han är dum i huvudet. Vad sa du? Han är dum i huvudet. Jag vill inte... Ja. Alla ska veta det. Jag vill bara önska er all lycka i framtiden. Kärlek. Lycka till med allt. Tack så jättemycket. Ha en bra kväll. Är det Fobbe? Nej! Fobbe! Hörrni, grejen är så här nu. Jag tänkte intervjua den här fina tjejen här. Så kan ni bara vänta fem minuter. Sen intervjuar jag jättegärna er. Bästa. Fobbe agerar in the fucking house, man. Teresa. Teresa. Vad gör du här ikväll? Super. Super? Men varför super du? För jag är student. För du är student. Och varför firar du Valborg? För att jag är student. Okej. Okay. Så du gör båda sakerna för att du är student. Men varför firar man Valborg? Vet du det? Alltså varför, vad är det för liksom... Alltså det har väl med arbetarrörelsen att göra, men... är det kungens födelsedag? Är inte första maj för arbetarrörelsen? Nej. Alltså jag har ingen aning, det är därför jag ställer frågan. Men jag tycker att Valborg är ju studenternas högtid. Så det är därför jag firar det. Pansexuell. Trans? Pansexuell. Pan. Jag har aldrig hört det. Pan, det betyder att man inkluderar alltså alla. Enligt mig finns det bara två kön, man och kvinna. Vad säger du då? Då går vi. Jag måste stå upp för vad jag tror. Och jag tror att Gud skapade oss för att vara män och kvinnor. Exakt så. Och jag säger verkligen förlåt till alla där ute som liksom något annat. Men jag... Nej, men det är så här. Så fort män säger vad de tycker och vad de känner, då får vi bara hat. Det måste vi släppa på. Det är ingen jämställdhet längre. Kvinnorna går över på riktigt. Alla är lika mycket värda, 110%. Man måste som män och kvinnor kunna stå upp för vad man faktiskt tycker och tänker. Hon valde ju att gå nu. Vad du tycker och känner, det ska du säga liksom. Vad gör ni ikväll, boys? Jag ska ut i alla fall, salu. Mycket bra! Mycket bra. Ja, vi är här för att vara med grabbarna liksom. Ja, vi vill bara kul. Det här är... Vi har bara bra häng med grabbarna. Vi mår varför bra. Firar man Valborg? Varför firar man Valborg? Jo. Ingen vet varför. Vet du det? Ja, men man firar in maj. Vi vill ha bort vintern. Det är någonting från Tyskland. Det är vår. Jag heter Amanda. Jag måste bara ge dig en kram. Tjo. Jag är trash. Jag ser trash. Nej, du är inte trash. Jag vill bli inkastad i soporna. Ska jag kasta in dig? Ja. Vad menas? Sådär, du vill in i sopen. Kör vi! Såklart jag inte vill slänga in dig i sopen. Det hoppas jag verkligen. Hur mår du? Skönt, man är trash. Okej, är jag trash? Ja. Varför är jag trash? För det är en snubbe. Vill du ha barn i framtiden? Ja. Hur ska du skaffa barn om du inte har en man? För alla män är inte trash. Jesus älskar dig. Fabian! Fickan snabbt, kung är du bror. Du är med, kung. Jag följer dig på YouTube hela tiden. Kung är du. Varför firar vi Valborg? Nej, skönt läge. Gillar brudar. Du gillar brudar? Du gillar min stil då. Alltså såhär, white on white. Ah, bra! Kolla, en busse den här jävla. Busse! Vart är du från? Jag är från Söder Mälarstrand. Ni ser att det blir mycket intryck nu. Jag har träffat så mycket folk med. Jag tar en bild på er. Jag tar en bild på er. Ja, kör. Ta en bild. Nu står jag med en freestyler, vad heter du? Fleppy. Då gör jag så här att jag lägger över micken till dig. Och om du vill vi kör två gånger till 200 i en autobahn. Folk är fuckat som Erdogan. En kyrse smäller som Vietnam. En kula går igenom en Johan. Tick tacka, jag kör vi en fan. En tacka Gud och vi chansade. Kolla på vad vi hamnade. Okej, okay. Hey, Pappe. Hej, Pappe. Men vi kan inte göra. All right, så vi är på väg nu.
till en hemmafest. Vi får se hur läget är där. Ifall den festen inte är nice, då drar jag och Viking vidare. För vi vill ju liksom se vad, ja, men vad Uppsala går. Nu måste vi dra. Ha det bra nu. De skriker på oss. Det är brådigt nu. Viking, vi börjar ju närma oss nu. Yes. Kom in. Längst upp. Vi får helt enkelt kolla läget. Yes. Jag tror det verkar vara någon väktarstuk på det här stället. Jag fick bort poliserna nyss. Ja, men ha en bra kväll, boys. Jag fick bara... Kungen, mannen! Det här är första, mannen. Det är första. Det är första. Oh my god! Om någon tacklar mig igen, då blir det bara... Valle B, mannen! Jonathan! Som man gör... Ja, det är... Det är så jävla nice. Vi har det så jävla bra. Alla ska ha det så jävla bra. Ja, fan, kämpa på! Vi är så är det. Vi har fan spelat pingis med det. För länge sedan. Ja, fan vad skönt. Alltså, den info jag har fått så ska tydligen hela den här kåken, hela huset, det är 3 eller 4 våningar. Komplex med liksom studentlägenheter helt enkelt. Någon lägenhet, så här kan det se ut. Mycket folk, väldigt svettigt ser det ut att vara. Ja, men vi börjar väl dansa då. Alla ni som har sett Sommar med Göran, det är lite där jag står nu. Nu ringer Gustav, vänta, softa. Det är mycket nu som sagt. Ja. Okej, jag ringer. Bästa, 100%. 5000 likes! Jag lägger en Peter Magnusson, jag orkar inte gå ner i våning. Jag drar. Det är några meter, men jag hoppar. Nej, fucking! Göran, du ser kåt ut. Jo. Tack. Facebook är kvinnofientligt. Jag har inte tänkt på det. Och sen så finns det ju inga brännmaneter heller. Det borde ju finnas, för det finns en riktig skärgård. Jag tänker att vi tar oss in. Vad fan vi går någonstans? Men vad i är du fucking doden? Från Nyköping. Shoutout Joel, shoutout AH. Oh, nutrition baby. GL Enterprise. Drip check. Kopp. Viking och Fabbe, det är 2 tvillingar. From another mother babe. Varit inne på... Där är vatten. Så här, vi har i alla fall varit inne på värsta studentfesten nu. Vi har kollat läget, tagit tempen på Uppsala. Men vi har kikat Uppsala tempen. Se mig på X on the Beach nästa säsong. Så här ser det ut. Vart fan, det var någonting kul jag hade att säga, men jag har glömt det direkt. Sista festen, sista bossen, kalla det vad du vill. Det är dags nu. Nästa studentfest, vi ses där. Lägg in en fet låt, där. Fabbe försvann, jag tar över här nu. Musik, det är allt jag ber om. Okej, jag löser det här. Jag springer och fixar en högtalare. Vi ses snart. Fabbe kommer snart. Här har vi en fin kvinna som bor här i studentkorridoren. Jag är lite kall. Ja, men jag kan värma lite. Så grejen är så här, vad heter du först och främst? Tyra. Hur är livet som student här? Ja, men det är riktigt trevligt. Njuter. Ja, nej, men alltså vi går typ 6-7 gånger i veckan. Ja, jag måste bara säga att första intrycket jag fick av dig, alltså det kändes som någon, jag vet inte, connection. Ja, men känslan är gemensam. Nej, vi är extremt trötta, vi ska hem och sova nu, vi har bokat ett hotell. Med det sagt vill jag bara säga stort tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Likea, kommentera.